Nu ska vi gå vidare och vi ska få höra från Brottsförebyggande rådet som ska tala om en metod som ni har tagit fram för att analysera brottsrisker i regelverk. Så välkommen Johanna Skinnari som biträdande enhetschef på BRÅ. Och jag ska, som Nils hintade lite i morse, så är ju det här en effekt av myndighetsnätverket MURs arbete. Där vi har lett en arbetsgrupp som har tagit fram en analysmodell för att göra crime-proofing-analyser. Och jag vet att vi har typ en timme till kaffet och jag ska prata om risker och regelverksanalyser. Så jag ska försöka vara lite rolig så ni står ut. Och jag har också lagt in lite extra ord på bilderna av hänsyn till er som inte har svenska som modersmål. Vi hoppas att ni hänger med. Men vi då på Brottsförebyggande rådet, jag jobbar till vardags med forskning om ekonomisk och organiserad brottslighet. Och det finns internationell forskningslitteratur om crime proofing och liksom hur man säkrar upp regelverk så de inte skapar brottsmarknader för framförallt organiserad brottslighet. Men det som saknas är en tillämpning som praktiker kan använda för att säkra de regelverk man jobbar med i vardagen. Och de här forskarna som har tagit fram grundmetoden, de har dessutom utmanat folk att jobba vidare med de här modellerna just för att ta fram något som går att använda här och nu. Och det här har ju vi på BRÅ tyckt varit väldigt intressant, men vi är ju närmare de italienska forskarna än praktikerna. Så det fina med MUR är att jag har fått låna hela 34 jätteduktiga personer från många av myndigheterna som sitter här i rummet för att ta fram en just analysmodell som går att använda. Och det är ett 15-tal personer, så jag hinner inte räkna upp alla och deras myndigheter, men som har jobbat stenhårt med att försöka förstå vad de italienska forskarna och vi tänkte oss och försöka liksom skapa praktiska frågor som man kan använda. Och jag kommer visa några exempel så ni förstår vad det här handlar om. Och vi har då under ett års tid ungefär testat fram en mall genom att analysera 3 olika statsbidrag. Vi har tittat på aktivitetsstöd som är ett stöd som riktar sig till arbetsgivare. Och vi har tittat på en sanktionsavgift och en bidragsspärr som finns i regelverk som är kopplat till arbetslivskriminalitet. Jag lyckades också lite kapa ett regeringsuppdrag på BRÅ och 5 kommuner som ville testa det här. Så det är också testat på kommunala föreningsbidrag, personlig assistans och ett hemvårdsbidrag. Så att vi har testat det ganska brett, både lokalt och på nationella system, och det tycks funka. Och ett av de här statsbidragen fanns inte riktigt när vi testade, så vi har testat det både på kommande regelverk och på befintliga regelverk. Och vi kommer att återkomma till, men vi tror ändå att det här skulle kunna funka även på bredare områden. Och det jag ska försöka förklara för er, det är egentligen vad är då crime proofing och när ska man använda det? Vad är nyttan med crime proofing? Om någon av er ändå tänker att det här skulle kunna vara en bra idé. Och hur kan man göra det? Och vad det då är? Jo, men det är ett analysverktyg för att hitta möjliga oavsiktliga konsekvenser av ett befintligt eller föreslaget regelverk. För man tänker sig att det är ju ingen lagstiftare som vill skapa möjligheter till brott. Det är inte därför vi jobbar liksom. Men ibland så vill man betala ut pengar så kommer det dra till sig bedragare. Och det är inte alltid vi har tänkt på de här kryphålen som bedragarna hittar. Ibland har vi det, men vi har bestämt att vi vill faktiskt ha en välfärdsstat, vi vill ha föreningsbidrag, vi vill ha en sjukpenning, och då behöver man hantera och minimera de här riskerna. Och det kan vara lättare för er som jobbar närmare de här utbetalningarna än vad lagstiftare och forskare gör. Om man då hittar sådana risker så ska man försöka förstå vad är det för brott, hur utnyttjar det här regelverket och hur allvarliga är riskerna. Är det risker vi måste leva med eller är det risker som vi faktiskt kan minimera? Och man ska också väga för- och nackdelar ur ett brottsförebyggande perspektiv med olika regleringsalternativ. Men det är inte riktigt tillämpbart på välfärden för att det på något sätt
Det är så viktigt att vi betalar ut de här pengarna så att det här blir liksom en sekundär fråga, men det är ändå med i teorin. Och det man ska göra då, outputen av det här, är att man ska föreslå förändringar av regler som då antingen minskar möjligheterna till brott, alltså de kriminellas möjligheter, eller stärker kontrollinsatserna. Alltså lite den här sociala kontrollen fast ombyggt till myndigheters åtgärder eller kommuner. Och när ska man göra det då? Jo, det vanligaste är ju att man inte har gjort någon riskanalys av regelverket och man betalar ut stora pengar. Och då är det ett bra läge att göra en crime-proofing-analys. Men det kan också ha varit någonting som förändras. Till exempel att det kommer en ny dom som förändrar rättsläget. Det kan också vara interna tolkningar som det här med diskriminering som lyftes tidigare. Man kanske börjar se på en kontroll på ett annorlunda sätt så att den blir svårare att genomföra. Det kan också ha kommit in nyare regelverk som har försvårat tillämpningen. Helt plötsligt kan man få 2 olika förmåner om man uppfyller samma villkor. Det kan skapa nya möjligheter till överträdelser. Och man kan ju också ha fått nya kontrollmöjligheter som en del av de här informationsutbyteslagarna vi har pratat om. I och med att man får nya möjligheter kanske riskerna minskar eller att liksom kriminella aktörer flyttar in i andra system där man inte får göra de här kontrollerna lika väl. Det kan ju också vara så att man stöter på oförutsedda hinder eller problem till följd av regelverket. Jag tror att coronastöden är ett bra exempel där liksom regleringen lades ut när det var en akut verklighet och så fick man justera i efterhand när man förstod vad som var fel. Och det kan ju också vara så att man börjar göra kontroller och börjar hitta brott eller överutnyttjande eller andra problem och inser att den här sektorn var ju mycket mer brottsutsatt än vi trodde. Föreningsbidrag är ett väldigt bra svenskt exempel där man har upptäckt att det finns bedragare. Jag tänker att den här kartan du visade över arbetslivskriminalitet är ju också ett bra exempel. Det var inte ett område som man såg som jättebrottsutsatt förrän man började leta. Det här med utnyttjade identiteter är ett tredje ganska bra exempel på ett problem som upptäcktes men kanske inte var helt nytt. Och jag fick lära mig här om veckan att liksom definitionen av en framgångsrik bedragare är någon som kan skala upp sitt upplägg och liksom göra det på många ställen och få in mycket pengar. Och det är det man kan tänka på här. Går det att skapa upplägg som går att skala upp enkelt? Ja, men då finns det svagheter i regelverken. Och jag tänker att du nämnde också ett bra exempel i morse med riktigt gamla regelverk där utvecklingen inte har följt med. Man kanske får dela information men det finns ingen teknik som möjliggör det. Där kan det också finnas skäl att titta på regelverk och hur det möter kontrollvärden. Och vad är då nyttan med crime proofing? Jo, men nyttan är att man får ett strukturerat formulär som ändå är testat. Vi är inte riktigt nere i det här kunskapsbaserat. Vi har gjort några första tester, men det bygger ju ändå på tidigare forskning och teorier om organiserad brottslighet. Och när jag har då haft kontakt med MURs styrgrupp så har jag pratat om det här som en lördagsgodispåse. För att det är en ganska svår uppgift att göra en mall som passar perfekt med våra jättestora utbetalningssystem och regelverk som ser väldigt, väldigt olika ut. Och uppdraget var att göra en mall som funkar för liksom det kommunala föreningsbidraget och den lokala handledningen för assistansersättning och sjukpenningen. Liksom. Så att tanken är att det ska finnas frågor här för alla och så får man välja ut de frågor som passar och låta de andra vara kvar i påsen till någon annan. Och det här är då och jag ska kanske också säga att regelverk här definieras som kriminologer definierar regelverk. Så ni som är jurister, tänk stort. Det kan vara en lag, det kan vara en förordning, det kan vara en skriftlig riktlinje. Egentligen allting som är nedskrivet och som man ska följa kan man se som ett regelverk som man skulle kunna crime-proofa. Så det fokuserar på regler och skriftliga instruktioner och det här gör ju också att man kan landa i konkreta och tydliga förslag för att man gör en ganska noga analys av något väldigt specifikt och då är det en specifik åtgärd som trillar ut nästan automatiskt har det visat sig.
Den kan också komplettera en mer generell riskanalys. Jag tänker att de flesta av er jobbar på myndigheter som gör breda riskanalyser över system och så försöker man styra kontroller till särskilt utsatta ställen i det ni arbetar med. Och det här kan ju vara ett sätt att fördjupa riskanalysen kopplat till några särskilda system. Så man behöver inte crime-proofa allt hela tiden, men gör det då och då där det är särskilt relevant. Man kan också identifiera risker som är svåra att åtgärda genom förändrade regler, men där man kan vidta andra åtgärder. Så att man även om liksom analysenheten i regelverk, så behöver man i åtgärdsdelarna inte begränsa sig till det. Och man analyserar risker både i termer av förmånsregelverket, alltså det regelverk som styr att man ska betala ut till exempel ett föreningsbidrag, och regelverk som styr kontrollmöjligheter och granskningsmöjligheter. Och med vårt tillägg då, det arbetsgruppen tog fram, så listar vi även skyddsfaktorer. För det kan ju vara så att det finns väldigt riskutsatta regelverk, men där det också finns väldigt mycket skyddsfaktorer. Så att det minskar liksom vikten av att vidta åtgärder just där, för att de har annat skydd. Och om man ska säga något mer så där personligt efter de här testerna, så är det att det är någonting i den här mallen så får de som testar att tänka i nya banor. Och det märktes kanske ännu tydligare bland kommunerna som inte var så vana att prata om välfärdsbrott och överutnyttjande. Så deras crime-proofing-tester har tagit mycket längre tid. Men det var för att första mötet gick inte åt till att bestämma vem som gjorde vad, utan diskutera, kan det vara så att det här systemet är utsatt för felaktigheter? Hur ska vi prata om det? Borde vi ha med andra funktioner? Man har liksom inga naturliga forum som vi har inom staten för att diskutera de här frågorna. Och det i sig är bra. Och de som har testat, ska man komma ihåg, många av dem är ju experter på sitt regelverk. Och ändå har nästan alla grupper sagt att men vi har kommit på risker som vi inte hade tänkt på innan. Eller vi har hittat och formulerat åtgärder som vi faktiskt inte har diskuterat tidigare. Så det finns någonting i den här stora påsen med alla godisarna som gör att man kanske hittar saker man inte letade efter. Och det är ju bra när man jobbar med analys. Och hur går då crime-proofing till? Jo, det är någonting man gör i 5 steg. Det första är egentligen faktarutor. Vad är det för regelverk då med kriminologisk definition man ska titta på? Finns det något underlag? Här kan det handla om, finns det någon internrevision som har gjort någon rapport? Finns det någon sammanställning från kontrollsidan med felaktigheter de har hittat? Finns det några utredningar från oss på BRÅ, från Statskontoret, från liksom någon riskanalys gjord av någon annan? Och så bestämmer man hur stor del av regelverket man ska titta på också. Man kan ju välja en specifik paragraf som styr någon viss del av en förmån som man tror är särskilt problematisk. Det andra steget, det är det första riktiga steget, och då tittar man mycket på liksom regelverket och hur det ser ut i sig. Jag kommer visa några exempel strax. I det tredje steget, det har vi hittat på själva i MUR-arbetsgruppen. Det finns inte i originalmodellen, men det handlar väldigt mycket om det vi har pratat om här idag. Förutsättningar för uppföljning och kontroll och hur det styrs. Och det fjärde då, det är ändå med från originalmodellen, nämligen sårbarheter hos aktörer utbetalningen riktar sig mot. Och i originalmodellen handlar det väldigt mycket om liksom maffians struktur, har den infiltrerat vissa branscher, mer branschkunskap. Och det har vi då fått översätta till liksom bredare grupper som får del av välfärdssystemet. Och sen ska man göra en samvägning av riskerna och formulera förslag och rekommendationer. Och då den språkliga analysen och relation till andra regelverk. Jag tog med 3 frågor, så det är inte så att jag räknar dåligt, utan jag har klippt i mallen. Den är väldigt lång. Och här handlar frågorna, de är ganska jordnära. Är regelverket tydligt? Finns det utrymme för olika tolkningar hos inblandade aktörer?
Och här visar jag också att det är bra om man gör det här i en blandad grupp. Att man är 5-6 personer, gärna från olika myndigheter eller olika verksamhetsgrenar inom en myndighet eller inom en kommun. För det är just då man förstår om man gör olika tolkningar. Och det man särskilt ska titta på är centrala begrepp. Betyder de samma sak för olika personer? Definitioner och mål i reglerna. Alltså är det tydligt vem den här ersättningen omfattar och i vilka situationer? Eller är det luddigt? Kan det tolkas på olika sätt? Och här kan man ju fånga upp inte bara brott utan även överutnyttjande. Och det kan ju vara så att det helt enkelt är väldigt svårt både för den som söker och den som handlägger att förstå om den här personen och de här livsomständigheterna eller den här föreningens verksamhet omfattas av bidraget. En annan särskilt viktig fråga är om det finns risk för dubbelfinansiering. Den var väldigt viktig för de här statsbidragen till exempel. Kan man få bidrag både av kommunen, på regional nivå och på nationell nivå? Eller finns det olika finansiärer inom staten till och med? Och sen så handlar det just om relationen till andra regelverk, där en särskilt viktig fråga är om det finns andra regelverk som hindrar eller försvårar när det gäller utbetalning å ena sidan, alltså kan man få olika ersättningar för samma sak, men också kontroll av förhållanden och villkor som ligger till grund för beslut om utbetalningar. Och då måste man titta på dem och försöka se om man är överens om vilka som gäller. Nästa steg då, förutsättningar för uppföljning och kontroll. Det här kan jag säga, det här är favoritsteget för alla som har testat mallen, utom jag. Och det handlar väldigt mycket om informationsdelning. Och jag tror att alla presentationer idag illustrerar varför det är jätteviktigt om man vill hitta felaktigheter. Och särskilt viktigt om man vill att det här ska bli ett ärende på rättsväsendets bord. Men även sanktionsmöjligheter. I några av de här coronastöden la man till återkravsbestämmelser i efterhand för man hade inte fått med det. Och det finns även andra regelverk där man har missat sånt, har jag fått lära mig. Och grundfrågan här som också kommer från teorin är, diskuterar man risker för felaktiga utbetalningar, för brott eller överutnyttjande i förarbeten eller andra underlag som föregått regelverket? Det är faktiskt ganska ovanligt. Det är roligt när man skriver remissyttranden på BRÅ, för det finns alltid någonting att förkovra sig i de delarna. Men utifrån en säker lagstiftning så är det här väldigt dåligt, att det är någonting som kommer in för sent. Och om det inte nämns överhuvudtaget, då finns det särskilda skäl att förkovra sig i det här steget. En annan sån här känd risk, det är om ansvaret för tillämpningen av regelverket är delat mellan flera olika myndigheter. En av de tester vi gjorde, där är ansvaret delat mellan Arbetsförmedlingen och Försäkringskassan. Och det är ju svårt om en betalar ut och en annan kontrollerar för att man missar information. Och jag tänker att de här utbetalningsmyndigheterna som vi skapar är ett sätt också att föra ihop det här. Så att man i alla fall får en helhetsbild någonstans. Sen så är även bedömningsutrymme är ju en klurig fråga. För är det så att är du av en viss ålder så får du ett bidrag, eller är du arbetslös så får du det. Det är inte jättemycket bedömningsutrymme där. Men det kan, just det här med arbetsförmåga är ett ganska komplext begrepp. Och finns det sådana begrepp där det inte är så självklart vad vi menar, eller att en förening har ett demokratiskt syfte, inte jättelätt att bena ut. Och då måste man titta på, eller då finns det mer att skriva här i mallen kan man säga. Och det kan ju även vara så att man kan få mer pengar om man uppfyller vissa villkor. Till exempel om man bor på en viss plats eller att man är särskilt utsatt enligt vissa kriterier. Och det skapar ju risker för att man vill framstå som att man uppfyller de villkoren även om man inte gör det. Och vi har också frågor om det finns återkravsbestämmelser, om man får komma med viten eller andra sanktioner om det är utbetalningar som riktar sig till företag eller kanske snarare då rör välfärdstjänster. Och en konkret fråga jag tog med som ett exempel är ju om det finns en skyldighet att anmäla felaktigheten till andra instanser. För att det är ändå så att många aktörer är väldigt tipsberoende för att ens upptäcka fel. Så det här är ju en skyddsfaktor om det finns en fungerande anmälningsskyldighet.
Det kan vara en risk om det är man själv som har anmälningsskyldigheten och inte riktigt uppfyller den. Så att det är svårt att svara ja och nej bara. Man får liksom gräva lite i vad man vet när man sitter med de här frågorna. Och det tredje steget då, jag är helt ensam om att tycka att det här är det bästa steget. Men det är väl en sån här kriminolognördgrej. Och vi kan ändå relatera till, ja men det finns kriminella marknader i våran värld. Och där finns det aktörer som vill maximera vinster. Och det är lite så man ska tänka här. Finns det grupper som kan löpa större risk än andra att Så vi börjar liksom i det oskyldiga överutnyttjande fallet. Finns det personer som löper större risk än andra att missförstå blanketter och villkor för utbetalningen? Och det kan ju vara, det här är en förmån som riktar sig till väldigt gamla personer, till sjuka personer, till personer som har svårt att förstå språket. Och det kan ju också finnas andra aktörer som har ett intresse av att vilseleda de här som betalningen riktar sig till, som då kan ta del av pengarna istället. Jag tror att det är fallet för mycket arbetslivskriminalitetsrelaterad brottslighet, men vi har sett det även inom personlig assistans. En annan av frågorna här handlar om man har noterat liknande brottsupplägg som sprids i nätverk eller kluster. Tänk på den här bedragaren som skalar upp sitt upplägg. Och kan man dessutom göra det på distans utan att man behöver involvera riktiga fysiska personer, utan man använder deras identiteter, ja men då har ni stora risker här. Och det här kan ju också vara ett skäl till att man gör en crime-proofing-analys. Man kommer på ett kluster och så inser man att de har hittat ett kryphål. Och ytterligare en fråga handlar då om skyddsfaktorer. För att det kan ju vara så att utsattheten är stor, branschen har stora problem, men det finns också aktörer som är väldigt vakna och sunda. Den här sociala kontrollen återigen. Finns det branschorganisationer som jobbar mot felaktigheter? Finns det stora seriösa privata företag som ditt exempel där man slutar med underentreprenörer och börjar anställa chaufförer själva? Finns det liksom personer som driver etik och liksom vill upprätthålla regelverket i sin bransch? Ja, men då är det en stark skyddsfaktor, i vart fall enligt kriminologi. Det man också ska titta på är om skyddsfaktorerna finns just i branschen eller om de också finns hos myndigheter, kommuner eller andra offentliga aktörer. För finns de i det offentliga kan vi ändå vara lite säkrare på att de kommer upprätthållas över tid och att det finns en med kriminologiska begrepp, en kapabel väktare som liksom vill upprätthålla systemet. Och det sista steget då, den här sammanvägningen och rekommendationerna, där var jag faktiskt lite stressad om jag ska vara ärlig. För jag var så här, hur ska man beskriva hur man väger ihop risker och kommer på förslag på ett sätt som passar en hel godispåse och som går in i liksom statliga myndighetsbeslutsstrukturer och kommunala värden. Och jag vet inte, jag jobbar bara på BRÅ. Men det visar sig att de här förslagen kom ganska naturligt av riskanalyserna. Det var ganska uppenbart vad de stora problemen var inom respektive ersättning eller bidrag. Man var väldigt duktig på att formulera det och man kom på ganska rimliga åtgärdsförslag. Och de i gruppen visste ju precis hur man bereder förslag i sin egen organisation. Så vi skrev mer en ganska kort sådär att gör det här och anpassa det till din uppdragsgivares önskemål. Men vi la med som en inspiration en kriminologisk matris kring åtgärdsförslag. Jag vet inte om det är någon annan här som är kriminolog. Räck upp en hand. Det är den enda publikmedverkan jag kräver av er. Det kan vara så att jag är den enda kriminologen här då. Eller så samarbetar ni inte. Men det finns 5 principer för situationell brottsprevention. Och åtgärder där man har använt situationell brottsprevention klarar sig ofta ganska bra i utvärderingar. Och jag tror, nu är vi långt från forskningen, nu står hon och gissar, att det har att göra med att man är rätt specifik. Och det bygger på att man har gjort en ordentlig problemanalys. Man vet vad som är fel och sen försöker man hitta på ett ganska specifikt förslag för att åtgärda det. Och det är klart att förutsättningarna att det här blir bra är mycket bättre. Så att jag tror att det är därför den klarar sig bra. Men den har vi lagt med och den bygger då på 5 olika principer.
Och den första handlar om att göra det jobbigare att få en felaktig utbetalning i det här exemplet då. Och det handlar ju mycket om att försvåra inträdet på marknaden. Göra att det krävs tillstånd, utföra verkningsfulla kontroller från utbetalarens sida, ställa krav på att lämna vissa uppgifter. Jag tyckte ett exempel med att ni kunde kräva in att man fick visa bankutdrag är ett ganska bra exempel på det här. Man måste ändå förklara sig lite och det är ganska konkret. I nästa steg då ska man öka upptäcktsrisken. Och då handlar det ju om att just jobba med bättre kontrollurval, upparbeta kontakter med till exempel branschaktörer så man kan få tips om oseriösa aktörer. Myndighetssamverkan kan ju också vara ett sätt att man hjälps åt att identifiera felaktiga utbetalningar eller oseriösa aktörer. Så att man helt enkelt hittar dem snabbare och bättre. Och i tredje steget, det pratar man ofta om som tillgångsinriktad brottsbekämpning i Sverige. Det handlar om att minska belöningen för den som får en felaktig utbetalning. Och här är det jätteviktigt då att det finns återkravsbestämmelser, att man faktiskt ställer återkrav, att man har möjligheter att få hjälp av Kronofogden så att man får in de här pengarna och att man ligger ganska nära utbetalningarna så att pengarna inte har försvunnit. Men det handlar ju också om att stänga av kranen även framåt. Och där tyckte jag också det var ett bra exempel att ni ändå kunde flagga upp att här har man återkrävt tidigare och att det syns. Det är också ett sätt att minska belöningen, göra det svårt att få de här pengarna. Den fjärde principen handlar då, den är lite klurig för att den kallas då reduce provocation. Så det försvinner lite i den svenska översättningen. Om man tänker så här, reducera provokationer som kan leda till felaktiga utbetalningar. Men det man skriver om här, det handlar mycket om att myndigheter måste vara rättvisa och rättssäkra. Och här är ju crime-proofing-analyser också ett bra verktyg för att man kommer fram till vad regeln innebär. Och man håller inte på att ändra fot och sådär. För att då kan man uppfattas som en provocerande myndighet som man ju gärna ljuger för. Liksom. Tänk er, är ni schyssta kommer ändå ganska många vara schyssta mot er. Tydlighet liksom. Och också rimliga regelverk. Det kan ju vara så att man skär väldigt mycket i förmåner. Vilket gör att stora grupper plötsligt skulle hamna utanför. Eller man gör det väldigt mycket svårare att få pengar. Det kan också göra att personer som inte kanske egentligen är brottsliga som sådana vill protestera mot systemet och ta sig in. Så att det kan man tänka kring här. Och den femte då handlar om att ta bort ursäkter för den som ansöker då med lite uppsåt att få en felaktig utbetalning. Ekonomer pratar om det här som rationaliseringar. Kriminologer använder neutraliseringstekniker som jättelätt begrepp. Och det handlar väldigt mycket om att man reder ut att ja, men det här är fel. Man får inte använda det här bidraget på det här sättet. Det är faktiskt inte avsikten. Eller det gör skada. Det här gör att andra inte får pengar. Det finns ett brottsoffer här och det är vi skattebetalare. Det handlar också om att reda ut vanliga missförstånd. Som att jo, men du måste faktiskt rapportera rätt vabbdag. Det räcker inte med att du vet att det var ungefär den veckan. Eller annat där man tror att jo, men vi kan dra av för datorer eller så i vår föreningsverksamhet. Nej, vi täcker deltagare som är på plats, ingenting annat. Och i det här paketet ligger också något som Skatteverket har jobbat väldigt mycket om, nämligen informera om att de allra flesta gör rätt. Det är faktiskt bara du som fuskar, inte alla andra. För det blir också en neutralisering. Man vill inte vara den sista hederliga skattebetalaren. Så att det är bra att få med. Och jag tänker att vi har en matris i vår modell som man kan använda och skissa på egen hand. Och det kan vara ett bra sätt att testa och komma på åtgärder. För ofta, jag tror särskilt vi som kommer från liksom rättsväsendet, vi är väldigt duktiga på att öka upptäcktsrisk. Det är vår första intuition, det är där vi ska hitta dem. Medan andra kanske är bättre, en kommunikatör till exempel, den kanske jobbar lite mer längre ner i den här modellen. Är duktig på att komma på hur man ska kommunicera kring kontroller eller kring regelverk. Så genom att jobba i en hel matris kan man hitta på åtgärdstyper som man kanske inte tänker på naturligt.
Och då har man en chans att påverka fler personer i rätt riktning. Och det var ungefär det jag tänkte att berätta. Vi har lagt ut, vi håller på, stödet är typ klart, men vi har inte fått ut allt på vår webbplats än. Men alla de här frågorna, så ni kan se vilka jag tog bort, finns på bra.se/crimeproofing. Och den kommer vi utveckla under våren och lägga upp mer förklarande texter. Och vi har också den här förebygga valfartsbrott. Det är helt enkelt välfärdsbrott utan där har vi egentligen allt vårt material. Forskning, metodstöd, länkar till andra myndigheter på temat välfärdsbrott. Så här har ni att läsa. Några frågor? Riktigt bra. Ja, men det finns säkert massor med frågor, men jag tänkte jag kanske skulle börja med någon. De här länkarna här, finns det som en mall eller något liknande som man kan använda? Just nu så ligger alla de här frågorna, som säkert är 35 stycken, på rad på den här crimeproofing-sidan. Vi håller på och jobbar med en pdf som är ifyllningsbar. Det finns också lite hjälptexter, men det kommer komma ut saker kanske redan nästa vecka. Och vill man börja nu, kan man inte vänta, så kan man prata med mig i pausen, så kan man få Word-filen redan nu. Jag tänker också målgruppen, är det framförallt inom myndighet verksamhetsutvecklare i kvalitetsarbetet som man tänker sig? Det är väl lite det vi tänker, och det kanske är de som måste hålla i crimeproofing-analysen. Men det kan ju vara en fördel att ha med sig någon handläggare som faktiskt fattar beslut om utbetalning också. Och kanske någon jurist som hjälper till med regeltolkningar. Och man kan ju också ha med en samverkande myndighet. I en av testgrupperna där vi tittade på statsbidrag så var det ju 5 deltagare, varav en då betalade ut just det statsbidraget. Och de hade väldigt stor nytta av varandra. För det var ju ganska liknande risker, men man hade löst kontrollerna på väldigt olika sätt. Och det var också med en väldigt erfaren person från Försäkringskassan som ju lärde sig väldigt mycket om statsbidrag. Man kunde bidra mycket med generella risker som var van att jobba och tänka så och hade gjort så väsentligt längre än de som betalade ut statsbidrag. Så blanda kompetenser är väl liksom grundrådet, men en verksamhetsutvecklare som håller ihop det är väl en lysande idé. Vi ska se om det fanns fler frågor i publiken, så har vi mikrofoner på gång. Där har vi det. Takk, Øystein Emland fra NAV. Jeg synes dette var veldig interessant og veldig systematisk måte å presentere det på, som var mye nytt for meg. Det er bare ett aspekt som du nevner litt, som jeg lurer litt på, og du sier at det kan være et overforbruk av en ytelse, som ikke er et brott, men at intensjonen med ytelsen var for en smal gruppe, og så blir det en mye større gruppe som får mulighet til det. Og da tenker jeg, sånn som vi jobber, er det at man ser at personer tilpasser seg vilkårene for å oppnå den ytelsen, og så blir den da mye bredere. Er det innenfor, sånn som dere tenker? Jag tror att du har rätt, och jag var nog lite slarvig. Jag tror att väldigt mycket av det man tittar på är nog egentligen brott, men de kommer aldrig hanteras som brott, och man kommer aldrig hitta liksom något uppsåt eller ens en tydlig liksom, ofta handlar det väl om att man inte anmält ändrade förhållanden, men då kommer man träta om man borde ha upptäckt det eller inte. Men det finns ju ändå personer som liksom tar upp rätt mycket kontrollresurser för att de har lämnat otydliga uppgifter, eller för att de kanske inte får bidraget, men de utreds och skickar in ansökningar. Och tydliga regelverk kan ju vara ett sätt att liksom bygga bort de som inte menade att göra fel, så att kontrollverksamheterna inte behöver ägna sig åt dem. Och det gör det också tydligare att identifiera ett brott, för att den som har gjort ett misstag och den som har gjort ett brott kommer ju låta ungefär likadant. Nej, men jag förstod inte att det inte var så här, eller jag
förstod inte regeln, det här var krångligt, jo men det var nog så här. Och då är det bättre att bygga bort de som faktiskt missförstod. Och jag har inte siffrorna i huvudet, men man bedömer ju ändå att en hel del av de här felaktiga utbetalningarna beror på oavsiktliga fel. Så kan vi bygga bort dem så frigör vi ju resurser för det som är avsiktligt också. Hoppas det var svar på din fråga. Flera frågor. Här längst ner har vi någon. Maria Modin från ESV. Jag tänker den här punkten du hade om att de allra flesta, alltså att man kanske ska verka mer i det dolda. Och jag tyckte Danmark också, där tänkte man prevention, att det var gentemot dem man kontrollerade, att de sprider och talar om att de blir kontrollerade, men man går inte ut och slår på stora trumman och talar om hur mycket fel det är. Och jag tänker lite här, så just nu är det ju mycket i media om hur mycket fel, hur mycket pengar. Det finns ju en risk med det då, att man vill inte vara den sista hederliga alltså, utan man kanske själv också då vill få lite mer, så att säga. Hur ser du på det? För det verkade som att det var en punkt där som... Ja, och där, särskilt attitydforskningen pekar ju just på vikten av att påminna om att de allra flesta gör rätt. Och det är ju ändå det alla studier visar på. Men det blir gärna krigsrubriker. Vi släppte en rapport om möjliggörare där vi skriver i pressmeddelandet att det är ett ovanligt problem för de allra flesta arbetsplatser. Rubriken blev "Möjliggörare finns i alla branscher". Låter lite annorlunda, så det är svårt. Men jag tror att man kan nog sträva efter att också visa att nu har vi förenklat den här blanketten. Många hade svårt att förstå det här begreppet, så här ska det vara. Man kan ju även liksom visa på förenklingarna och det goda i servicen. Sen, som en generell åtgärd så skriver vi ganska mycket om vikten av att kombinera service och kontroll. Vi ser inte det som motsatta värden, utan det bästa är ju, eller så här, den enda som kan upptäcka felaktigheter som inte fastnar i sådana här stora registerkörningar, det är ju den nyfikna handläggaren som bryr sig. För den får jättemycket information. Jag hade en till fråga här. Hej, Martina Irving, Pensionsmyndigheten. Jag tänker på det här som du nämnde, att det här perspektivet beskrivs ju inte alltid i framtagande av lagstiftning, i SOUer eller propositioner eller lagrådsremisser och så. Ja, lagrådet kanske säger någonting om det då, kanske. Men jag tänker också på, det är många myndigheter som har bemyndigande att ta fram föreskrifter. Och jag fick liksom en sån här aha-upplevelse. Jag jobbar på Pensionsmyndighetens juridikavdelning. Och jag tror att det här perspektivet med den här hjälpen kan verkligen bidra till att få in det här liksom på ett naturligt sätt. Och då, för några år sedan så var det ju en remiss när man ville slå ihop den här förordningen om konsekvensutredning vid regelgivning. Och jag minns inte att det här perspektivet var särskilt med. Nu kommer jag inte ihåg vad den andra förordningen heter. Det är 2 förordningar som föreslogs slås ihop som handlar om framtagande av regelverk på liksom myndighetsnivå. Men jag bara tänker, kan man inte försöka få in det här? För det har ju inte blivit verklighet än. Alltså de förordningsändringarna har ju inte trätt i kraft än. Man kan se 2 personer från Ekobrottsmyndigheten nicka intensivt bakom dig, och jag håller med. Nej, men man får inte glömma det här perspektivet bara för att det är neggigt och tråkigt. Jag tror att det kan ibland vara så. Och att det är komplicerat. Man förstår inte riktigt hur det kommer in och hur man ska tänka. Och där hoppas ju vi att de här frågorna kan vara till hjälp. Så att det känns mer överkomligt. Ni kanske kan lobba lite för att få in det här i den här förordningen. För jag tror att den där frågan bereds i regeringskansliet. Men jag tycker det var verkligen liksom en aha-upplevelse. Så tack. Kul. Och du påminner mig om något viktigt som de som testade på statsbidrag sa. Att deras arbete handlade väldigt mycket om att uppfinna eller skapa möjligheter för kontroll i avsaknad av regelverk. Och jag tror att det är ju en mogen statstjänstemans inställning. Så här, ja, men de har inte sagt att vi inte får. Det finns ändå rätt mycket styrning som säger att vi borde titta på det här. Ja, men då skapar vi ett utrymme som känns rimligt.
fråga till här. Ja, EBM här igen. Ja, men verkligen. Precis samma fråga jag skulle ställa. För den ligger ju nu på regeringens bord. Och där är ju faktiskt borttaget den generella att man ska titta på vad får det här för betydelse för brott. Vilket vi tycker är jättetråkigt. Så att vi hoppas att det här är ett jättebra komplement till det. Men jag ska fråga också hur används det liksom utomlands? Har ni gjort den? Du börjar prata om italienska forskare. Den italienska forskare som har skrivit mest om det här, han har gjort det vid flera tillfällen, men framförallt på EU-lagstiftning. Sen finns det en annan grupp som har tittat på miljöreglering. Och det är ju någonting som ofta har tydlig koppling till EU-tvingande regelverk. Och då har man tittat på hur maffian har kringgått bestämmelser, sophantering, Neapel, tänk så. Och det är väl framförallt de tillämpningarna vi har hittat. Och jag tror just det här att det är en otroligt bra idé, men det är jättesvårt att komma fram till hur man ska göra. Och det krävde just en arbetsgrupp med väldigt många kompetenser för att skapa ett frågebatteri som ändå går att titta på. Men är någon intresserad av miljö och sådana frågor så har jag den där italienska artikeln och den är väldigt bra. De har också tagit ett väldigt systematiskt grepp. Jag tror också en svaghet i den här första studien som gjordes inom ramen för EU-medel, det var också att de stannade inte vid de briljanta analysfrågorna utan de fortsatte i en Excel-fil där man då fick en risk på 4,37 och det är väldigt svårt att jobba med. Visst, det visar ju då vilket regelverk som är liksom högst rankat som riskfyllt, men eftersom allt bygger på bästa gissningar och särskilt om det är ett regelverk som inte ens finns på riktigt än, det måste vara jättesvårt att sätta siffror på det. Och då tror jag att det kan ha fallit lite på att det blev för abstrakt och svårt. Så det är väl lite det vi har försökt göra det lite mer konkret och lätt. Men risken blir ju då att den här lördagsgodispåsen är något för stor. Så jag hoppas att folk är också väldigt, jag tror så här, är man kriminolog är man inte så van vid att jobba i organisationer där man verkligen gör det man har blivit ombett att göra och det finns 73 riktlinjer för det. Vi jobbar väldigt fritt. Och jag tror första mätningen var så här, men det här är liksom Word, inte runsten. Och ta de frågor som funkar och strunta i resten. Och jag insåg liksom att det var ganska mycket begärt. Får man en mall så kommer man använda den. Och liksom om man så dör på köpet. Och då blir det också en väldigt stor uppgift. Så det är väl det vi hoppas, att få fram några tillämpningar där vi kan visa att de här genade så här och då blev det bra. Och de här valde det här liksom. Och vi hoppas ju kunna ha ett webbinarium bara om det här i september med lite fler exempel. Kommunerna ska vara klara nu i mars till exempel, så de kanske har något. Och jag vet att ESV gör ett ambitiöst test just nu. Och några av er kanske kör igång också. Då får ni gärna berätta hur det gick. Det var en fråga till här. Tack, hej Johanna. Ola Pettersson, Delegation mot arbetslivskriminalitet. Nej, men som statlig utredare så kan man ju också anlägga det här perspektivet. Då konstaterar att den kommittéhandbok som finns och som på något sätt instruerar oss utredare är väldigt tung på regelförenklingar och väldigt tunn på brottsbekämpning eller förhindra brott. Så den är väldigt mycket ett barn av sin tid som är 2000 någonting sånt. Så där finns det saker för regeringen att jobba med. Mm. Och en del regelförenklingar kan ju vara det bästa. Alltså de här krångliga begreppen. Kan man göra saker lite fyrkantigare blir det ju ändå lättare att förstå vad som avses. Så det handlar väl om att skapa regelförenklingar som faktiskt är brottsförebyggande också. Den står på 1 minut och 36 sekunder till Ja, så vi får stå kvar här nu. Nej. Om det inte var några mer frågor nu så ska vi ha en liten kafferast. Och den är på 30 minuter. Så att om 28,5 minuter så bör ni vara tillbaka. Ja, det blir ju till klockan 3.
Så på återseende om 30 minuter.